5, 4, 3, 2, 1, kör! Komma här. Snyggt. Här. Ja. Går upp. Man nyper här. Snyggt. Tar du upp vänster här? Snyggt. Här har du räckytor. Räckytor. Upp till höger. Är det Sen har du ytterligare
Där ser han hinder trångt. Och här har du vägbyte, eller hårdboll, höger. Snyggt. Kommer här upp till höger. Kommer här.